Sugat Elva en fruktodlare har 200 fruktträd, 35 av dem är päronträd. Nu planterar hon ytterligare 42 päronträd. Hur många procent av fruktträden är päronträd? Så har vi från början, säger den. Så har vi, från början har vi 35 av 200. Som vi förkortar den här med 2. Så har vi 17,5 hundradelar. Så vi plockar täljaren. Så har vi 17,5. Sen sätter vi in procenttecken. 17,5. Vill ni använda miniräknare så dividerar ni 35 med 200. Så får vi kanske där. 35 dividerar med 200. Så har vi 0,175. Om vi multiplicerar det med 100% så får vi 17,5% också. Men om ni vill inte, vad heter det nu då? Vill ni inte det så har vi 0,175 är samma sak som 175 tusendelar. Men vi vill inte ha tusendelar, vi vill ha hundradelar. Så om vi dividerar båda med 10 så får vi också 17,5 av hundradelar. Som är 17,5. Det får ni avgöra. Och B, vad säger B? Efter planteringen så har vi hur många päronträd blir det? Det är 35 och därmed 42. Och hur många plantor blir det? Så har vi 200 plus 42. Därför att vi måste addera även 42 där. Så har vi 77 av 242 istället. Ska vi titta. 77 dividerat med 242 så får vi 0,331. 8 kan vi säga, så har vi 31, om vi multiplicerar det med 100% så får vi 31,8%. Jag vet inte om eran facit skrev 32%. Vi ska kolla. Ja, ert facit har skrivit 32. Det är okej. Okay. Ert facit också har skrivit 18%. Nej. Vad sa de? 11. 18%. Men jag behåller 17,5. Ni får avgöra själva.